att det är sant. Det är 2-1 i Sverige. Ja, det är så här matchen ska avgöras. Tern med frisparken igen. Andreas Ravelli är där. Niklas Larsson är där. Och det är Niklas som slår in bollen. Niklas Larsson, helt klart. 2-1 i Sverige, så underbart skönt. Sverige-England i september. 0-0 ännu i näst sista minuten av första halvlek när Sverige spelar upp till en jättechans. Jonas Tern. Och som är den stora chansen, Leif Engqvist. Men Peter Shilton är med. Det var något av målvakternas match det här. Labellis och Shilton. Slarvigt. Beardsley har Lineker med sig, inte han offside. Det tyckte jag. Ravelli är där igen. Och igen. Två gånger. Lineker igen. Håller fast bollen den här gången. Och Thomas Ravelli har på nyss räddat oss. Olle Nordin efterlyste ju svettiga tröjor inför den här matchen, och det har han fått. Alla spelare har gett sitt yttersta, det är helt klart. Det finns en gnista och en vilja i laget fortfarande. Hos Mats Magnusson till exempel. Ja, vad bra brutet. Det var ingen straffspark. Även om många vill ta det till det här bland publiken. Men det var perfekt spel på bollen av den engelska försvararen. Magnusson får bollen gratis. Och det där var kanske matchens absolut största chans. Magnusson blir helt överrumplad själv. Och kan inte göra något riktigt vettigt av situationen. Och både England och Sverige...